Jag heter Tobias Medberg, jag kommer från Värmdö. Jag är på kongressen och jag är glad att Vänsterpartiet står fast vid att vi ska vinna valet genom att vara det bästa välfärdspartiet. Jag är också glad att Vänsterpartiet poängterar att vi ska driva miljö- och klimatfrågorna som en av de prioriterade frågorna i valrörelsen. Vi ska visa att vi är ett parti som slår ett slag för den biologiska mångfalden. Vi ska visa att vi är ett parti som tar klimatutmaningar på allvar. Vi ska göra Sverige till världsmästare på miljösmarta transporter. Vi ska gå till val på att säga ja till ett rättvist miljöutrymme.